Äntligen. Efter 4 dagar av ständigt letande efter den gyllene Magikarpen så har jag äntligen hittat den. Utanför Livets Ord i Uppsala. Och inte världens bästa CP, bara 79, men fortfarande. Det har varit en lång farm, säkert 150-200 fiskjäklar. Oäntligen. Självklart så kommer jag volva den på en gång. Och alltså jag har inte allt för höga förväntningar över hur bra CP:n faktiskt kommer få, eftersom att ja, 79, det är inte så jävla mycket, men grejen är att jag är glad bara att jag ens kommer ha en röd mask som jag inte ens tänker uttala namnet på. Men här kommer den videon.